så vet jag att du 2009 också gjorde en lista över vad du skulle uppfylla de 10 år som kom efter 2009. Då tänkte jag liksom kolla om... Åh, vad pinsamt. Nej, men det är inte pinsamt. Jo, men det är klart det är pinsamt. Nej, det är inte pinsamt. Om någon trycker upp en lista i ditt ansikte som du gjorde när du var typ 20-21, skulle inte du tycka det var pinigt? Nej. Nej, men det är väl så här, man alla skriver så här långsiktiga mål strategiskt. Det är ju skitpinsamt. Nej, jag tycker att det är jättekul. Nej, men jag tycker att det är jättekul. Det var synd att jag råkade vara känd när jag var ung och pinsam. Ja, men det är så här, du ska starta ett produktionsbolag som främjar kvinnliga komiker. Ja, exakt. Alltså, vem tror du att jag får? Har du gjort det? Nej, det är klart jag inte har. Varför? Det är inte klart. Nej, men snälla, det är väl jätteklart. Starta ett produktionsbolag. Ja. Nej, men alltså... Nej, men det... Nej? Ja. Du ska åka till Japan? Ja, det har jag gjort. Ja, var det roligt? Det var skitkul. Skaffat barn? Ja, jag har gjort. Du ska det var jättelätt. Ja, du... Att det bara var att ligga. Det var ju aslätt. För mig i alla fall. Som var hetero och är fertil. Så toppen. Du ska ha gjort en stor teaterpresentation. Vad som är stort bedömer du själv? Ja, det har jag gjort. Ja. Mm. Och så står det som på slutet. För övrigt vill jag aldrig sluta att du ska vara en villhjärna. Men du får gärna hitta hem för det. Ta hand om ditt liv. Har du hittat hem? Ja, det tycker jag. Jag behöver inte svara så svävande på det. Jag har hittat hem i den här meningsfullheten i att vara mamma och allt annat vid sidan om det känns mycket roligare. Men jag har min liksom, mening och bottnad i det som gör att jag inte känner mig vilsen. Jag kan känna mig vilsen i allt annat, men där har jag min meningsfullhet. Ordinary people, ordinary world. They don't understand what we got going on. They're so quick to judge us, 'cause they're not